Welcome to American Dog YouTubes. Idag så ska jag försöka bygga en BMX-cykel så här. Har vi en cykelram från en cykel som kostar 50 kronor. Och två hjul jag fick av min morfar. Och jag använder det här bakhjulet för det här har faktiskt ingen bakbroms som man trampar. Så för annars... På en av mina cyklar här borta, den här, jag försökte typ stå upp och trampa på den, fast då var det trampa bakbroms och då snubblar man varje gång man ska bromsa. Så då är det där bra. Vi ska också måla de här röda och måla ramen svart. Och sen sätta på däcken från fälgarna som var på den här. Och det kommer vara allt för den här videon. Det kommer bli en till video. Och också en grej. YouTube inaktiverar mina kommentarer ibland. Och nu vet jag faktiskt hur jag sätter igång dem igen. Så nu kan inte YouTube göra någonting till mina videos. Så nu kommer man kunna kommentera. Men också en grej. Om kommentarerna ändå är av är det bara för att vi håller på att göra saker och jag inte hann göra den här videon. Och det kommer nog inte vara en bild på videon sen tills typ en liten tid efter. Eller ingen bild har sig inte bara för jag måste göra lite andra saker. Men det är allt för den här videon. Hejdå.